Hej och välkommen till den här nya videon. Det är jag som är Natters Gaming. Välkommen till dig som är helt ny på den här kanalen. Helt ny, helt ny. Glöm inte att trycka på prenumerationsknappen. Och självklart vill jag säga hej till dig som redan prenumererar på min kanal. Tack så mycket för supporten. Jag tycker att vi kör igång. Som ni ser här så står det The Sims. Skapa ett stuff pack. Första röstningen. Välkommen simmare. Simmare. Vi simmar. Okej. Okay. Vi har skapat en serie enkäter så att simmar som du kan hjälpa oss att skapa en fantastisk stuff pack. Ursäkta att jag inte kan läsa. Enkätrösterna kommer att avgöra allt från tema till grafisk stil. Ta gärna några minuter och rösta på dina favoritalternativ. Vi har valt ut fem nya. Nu lägger jag till text. Nej. Vi har valt ut fem möjliga tema till detta pack. Först vill vi att vi rangordnar det möjliga spelinnehållet för varje tema. När du har läst igenom alla innehållsförslag får du random ordna själva tema. Okej. Okay. Detta stuff pack kommer att innehålla det spelinnehåll som fått flest röster i det tema som fått flest röster. Okej, det här blir spännande. Mer spelinnehåll från temat kan komma med om det ryms i omfattning för detta stuff pack, men det är ingen garanti. Så, det här innebär att vi får rösta. Yay! Skapa stuff pack, första röstningen. Kul teknik. Rangordna innehållet där 1 är det du gillar mest och 5 är det du gillar minst. Okej, nu ska jag välja vad jag tycker. Jag märker att en hel del läsning. Så, ja, vad kul. Då ska jag läsa. Ett program. Oh my god. Det här med att läsa högt. Jag känner mig som den som stod framför klassen och läser högt. Jag har inget emot faktiskt att stå i centrum och sådär. Men nu när ska jag läsa känns det som att jag har helt och hållet tappat hur man läser. Hur som helst. Ett programbart bärbar hologram är din Sims nya bästis. Nej tack. Forever alone. Anpassa hologrammets utseende. Oh, namn och personlighet. Sen kan din sim roa sig med nya interaktiva lekar, dansa, busa och andra simmar. Eller bara hänga. Kompisen kan hjälpa till med läxor, hushållsarbete och färdighetsuppbyggnad. Alltså ni får jättegärna skriva i kommentarsfältet. Vad tycker ni? Vad skulle ni rösta på? Vad kommer ni rösta på? Vi kan ha en dialog. Okej. Okay. Det var ena alternativet. Det andra alternativet är att ha kul och håll formen med en inomhus cykelmaskin och en nytt löpband. Vi har redan flera löpband så jag tänker att nej, vi behöver inte en till. Som både använder den senaste skärmtekniken för att ge en fängslande träningsupplevelse. Upplev spänningen att cykla i en snöstorm längs en gata i storstad. Eller genom en skog med en bred skärm och en ljudspår för varje scenario. Så det här innebär att våra simmar kommer spendera sin tid hemma. Kul! Kliv in i den stimulerande sportens värld med högteknologisk sportskärm. Ännu en grej. Där din sim kan spela interaktiva spel ensamma. Till exempel boll, golf, fotboll, hemma i sitt eget vardagsrum, spela online mot vänner och skryta om dina segrar på Instagram. Okej, okay. Och sen den fjärde alternativet, utrusta din sim med demonkrypsökare som gör att hen kan hitta söta digitala rymdvarelser runt om i kvarteret. Oh. Spåra upp de sluga små varelserna och fotografera alltihopa för att låsa upp unika belöningar som
demonkrypsdockor, serietidningar och roliga kläder. Den låter mer intressant för då kommer det ut. De andra tre har med att du ska vara hemma ensam. Forever alone. Aloner. Okej. Låt din sim öva på att putta. Jag trodde det stod prutta på riktigt. Okej. Låt din sim öva på att putta. Med en virtuell puttningsgreen. Sen visar du vad hen har lärt sig på minigolfbanan. Blanda olika dekorationer för att bygga en egen minigolfbana i trädgård, inomhus eller... Okej, vet ni vad? Det här, den sista, det är nummer ett. Nummer två kan vi ta... alltså den här med demongrejen, det känns bara lite för creepy. Men okej, vänta. Vi tar två hologram. Kan vi ha en forever alone? Sen tar vi den här trean, sen tar vi den fyra och sen tar vi den här femman. Då var vi klara med det. Yay! Konstinnehåll. Okej. Ett. Använd glasmakarstationen för att skapa livfulla lampor, vaser, målarglas, dekorationer och konstverk. Ordna en museumgala kväll för att visa upp dina verk. Okej. Bemästra stickningsfärdighet och lär andra skapa tröjor, mössor. Det här skulle vara faktiskt kul. Mössor, vantar, tofflor till hela familjen. Låt dina simmar köpa mönster för att sticka leksaker och gosedjur. Äntligen. Jag suger verkligen på att göra det här. Sticka i verkligheten. Så varför inte tortera mina sim med det? Jag kommer ihåg när jag hade syslöjd. Åh, herregud. Det var det jobbigaste jag någonsin har varit med om. Alltså jag fick faktiskt hjälp och sticka halsduk. Alltså i familjen fick man rotera den här så att jag skulle bli klar och inte bli underkänd. Okej. Brodera kuddar, dukar och handduk och skapa korsstycksdekorationer att hänga på väggen. Skapa ätbar konst gjord av frukt och grönsaker. Börja enkelt med att skära till en bålskål av en vattenmelon och gå vidare till överdådig bordsdekorationer och vackra buketter och skulpt. Okej. Och sen skulptera skålar, vasar, tekakor, muggar och annat med drejskiva. Sen målar du dem i unika mönster. Okej. Jag vet, jag läser inte hela. Men jag kommer lägga i beskrivningen så att ni själva också kan rösta på det här. Men vet ni vad? Jag vet inte vad jag ska rösta på egentligen. Som sagt, skriv i kommentarsfälten, vad skulle ni rösta på? Det här med stickning ger mig liksom den fina minnen. Och så jag vet inte, brodera kuddar. Nej, alltså det känns ju... vi tar det. Brodera kuddar. Nej, vänta. Vi tar... Oj! Det här bestämde själv. Nej. Vi tar den här. Ätbar konst. Sen kan vi ta... dekorationer. Det är tvåa. Sen kan vi ta trea. Brodera kuddar. Och... okej. Det här blir fyra. Så, då kör vi nästa... 38% klar. Oh, spralliga spöken innehåll. Okej, tomtens egenskap spökhus. Oh, det här verkar spännande. Tomtens egenskap spökhus lockar andra till dina simhem. Vissa är hjälpsamma, vissa är busiga, vissa är ondskefulla polestergester. Utför ritualer för att driva ut de andarna, annars kan det bosätta sig permanent och skrämma på sig. Den här, skulle vara jättekul. Det jobbiga är med ju spöken nu i spelet är att de tar sönder hela tiden grejer. Annars så, ja, okej. Använd scensbord för att tala med bortgångna familjemedlemmar. Gud, bjud hem en kompis och använd andebrädan för att locka fram andar och få budskap från andra sidan graven. Bli vän med vilsna andar som håller kvar i det här världen. Och herregud, uppfyll deras mål och hjälp anden att välja. Gå vidare och bli en del av ditt hushåll. Alltså,
upptäckt alla fördelar med en frilanskarriär som lekman. Underlätta Beans arbete genom att förhindra dödsfall och skörda själar. Följ Limmans sällskap. Alltså, jag är så... Okej. Upprätthåll det okränkbara. Ursäkta mig. Vart var jag? Uppkränkbara lagarna eller bygga upp din egna förmögenhet genom att låta Simma leva längre mot betalning. Okej. Låt din sim inleda frilansen som spökjägare och resa runt i världen för att fånga andar mot betalning. Uppgradera utrustningar, marknadsför verksamheten och lev på att jaga de döda. Jag ska jaga de döda. Förena essens, okej. Och besegra spök och framkalla andar som lyder din sim. Okej. Starta ett frilanskarriär som medium. Använd mystisk kort för att spå folk hemma. Ställ upp en bord i parken. Okej. Vet ni vad? Nu, den här förra var lite så här, vad ska jag välja som sämst typ? Allt var så här. Men det här jag tyckte om väldigt mycket. Den jag var lite så här, det var en jag kände så här, alltså nej, alla känns ju lockande. Vad ska vi ta först? Vad skulle ni göra? Så alltså skriv i kommentarsfältet. Jag är jättenyfiken för det här var lite så här, vad ska jag välja? Okej. Jag vet det. Vet du vad, det här med spökhus, det tar jag som tvåa. Frilans tar etta. Trea, alltså det här är ju sjukt att jag ens måste rangordna det här. Jag tyckte om alla. De borde göra ett paket med bara det här. Nästa. Egenvårdsinnehåll. Nej men herregud. Träningsklocka. Håll koll på din sims dagliga rutin genom att beräkna antal steg hen har gått. Hur länge hen har sovit, suttit och varit aktiv. Nej, usch. Anpassa din sims personlighet med den nya vegansk egenskap. Det är faktiskt kul att de tar in grejer som veganer. Det är kul för dem. Hjälp din sim att äta gott med nya veganska recept och det. Så det är kul, nya recept. Blanda egna teer och örtkok. Skapa den perfekta blandningen för att ändra humör och förbättra din arbetsprestation. Bli en mästare på teblandning. Och sälj dina brygder online och ta speciell beställning på unika hoppkok. Okej, blanda till några färska ingredienser. Åh, vad kul med smoothie. Simma med ambitionen sund levnad, strävar efter att få leva hälsosamt som möjligt. Alltså det innebär inte äta så mycket pizza och burgare och mackor. Jag vet, man kan starta en karriär som livsstilcoach och hjälpa andra. Vet ni vad, vi tar smoothie 1. Nej, jo, jag vet inte. Nej, vi tar den här. Smoothie 2. Sen kan vi ta 3, 4 och det här är 5. Alltså på riktigt, vi ser hur Tim, alltså de spenderar och går ner typ trappor i en timme, simtid alltså. Jag borde göra en video där vi testar hur lång tid tar det för simmare att göra vissa grejer som till exempel laga mat, duscha, gå ner för trapporna. Skriv i kommentarsfältet. Vad ska jag testa mina simmar göra? Okej, nästa. Vetenskap och teknikinnehåll. Alltså det känns som jag läser som bara den. Jag känner mig lite stressad. Okej. Utforska elektricitet och teknik med lärorikt vetenskap och teknik. Så bygg fungerande elektronika. Serier, tv-apparater, arkadspel, dator, bla bla bla. Okej, utforska matvetenskap och nya köksapparater. Träna på precisionsmatlagning med en sous-videomaskin och snabb matlagning. Tryck, alltså, vad är det här för något?
Alltså de borde ju ha istället typ fokusera på att till exempel det här bebisstadiet, det är väldigt irriterande att barnet är bara i en spelsäng. Alltså en bebis är mer än så. Utveckla det istället. Ja, ah, okej. Okay. Studera livets byggstenar med en skrivbordsmikroskop. Oh. Testa sina förberedda skörd, upptäck gäst och baka smaskiga och bla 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 bla. Okej, okay, studera astronomi, lär dig ta hins en foto av fjällgalaxer. Ja, ah, vet ni vad? Det här låter ju... Vi tar den ett. Sen tar vi den här tvåan. Jag är faktiskt inte så intresserad av de här så. Så vi tar 3, 4 och 5. Själv tycker jag om matlagning, men alltså jag vet inte. Rangordna dessa teman där ett i första. Oh! Thank you. Jag kommer ju ta självklart nummer ett, spöken. Spöken, spöken, spöken. Sen, egen, nej, konst. Herregud, vad ska jag ta sen? Det andra är sådär, vad vill jag inte ha? Okej, egenvård, nej, konst, nej. Vet du vad, vi tar... Vi tar egenvård som femma. Okej, okay, för det är inte så intressant. Jag tänker, vad kan göra spelet lite roligare? Alltså nya grejer. Och egenvård känns ju... Eller? Nej, men jag skojar. Vi tar den tvåa. Eller? Nej, vi tar den trea. Och så tar vi konst tvåa. Och sen tar vi kulteknik. Jo. 4, 1, 2, 3, 4. Och 5. Stackarn. Jag känner mig taskig. Okej, nästa. Hur gammal är du? Ja, hur gammal är jag? Hur skulle du beskriva ditt kön? Ja, det är svårt att beskriva. Okej, jag skojar. Jag är sådär. Och sen sådär. Var det något mer? Nej. Klar. Tack för att du svarade på skapa en staffpack enkät för bla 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 för uppdatering om enkätresultatet. Hörrni, det var allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte om den. Ni fick ju följa med mig hur jag röstade. Jag valde att inte vara anonym. Alltså, jag delar med mig. Vad röstar jag på? Jag tycker faktiskt att det är roligare med spöken. Om ni inte håller med mig, varsågod och skriv i kommentarsfältet varför ni inte håller med mig. Jag tycker att den här spökestaffgrejen skulle göra faktiskt spelet mer roligare. Ja, det var det. Om ni själva vill också rösta kommer jag länka allt i beskrivningen. Ja, vad mer? Jag ska inte säga än för mycket. Men det var allt för den här videon. Glöm inte att trycka på tumme och knappen. Glöm inte heller att trycka på prenumerationsknappen. Sen får ni jättegärna dela min video. Och så ses vi i min nästa video. Ha det bra. Hej då. Och så var det där. Hej då.